Välkommen att fira gudstjänst tillsammans med oss här i Hammarö kyrka. Idag på söndag efter jul när temat är Guds barn. Du som firar hemma är extra välkommen. Vi är tillsammans även om vi är utspridda på olika håll. Idag så har vi Anna-Karin som är kantor. Elisabeth är vaktmästare. Thea spelar fiol. Och vi har Thomas som filmar och sköter produktionen. Själv heter jag Regina. Vi kommer alldeles strax att sjunga vår första psalm, psalm 123. Men före det så ska vi lyssna till klockorna som kallar oss till bön och eftertanke. Thank you.
Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud är här, evig, öppen, nära. I denna rymd möts vi. I denna kärlek lever vi. Låt oss be. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått. Allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Dagens gammaltestamentliga text kommer från Saltaren, kapitel 71. Du som är trofast, hjälp mig, befria mig. Lyssna på mig och rädda mig. Var min klippa dit jag kan fly. Borgen där jag finner räddning. Ja, du är min klippa och min borg. Befria mig, Gud, ur det ondas grepp. Rädda mig undan gudlösa våldsmän. Du är mitt hopp, o Herre min Gud, min trygghet ända från min ungdom. Från min första stund har du varit mitt stöd. Från moderlivet min styrka, jag sjunger ständigt ditt lov. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Och vi ska sjunga psalm 115, O Betlehem, du lilla stad. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos evangelisten Matteus i kapitel 2, verserna 13-23. När stjärntydarna hade gett sig av visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och fly till Egypten och stanna där tills jag säger till dig. Ty Herodes kommer att söka efter barnet för att döda det." Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. Och där stannade han tills Herodes hade dött, för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas: "Från Egypten har jag kallat min son." När Herodes märkte att han hade blivit lurad av stjärntydarna så blev han ursinnig, och han lät döda alla gossar i Betlehem och dess omnejd som var 2 år eller därunder. Det var den tid han hade fått fram genom att fråga ut stjärntydarna. Då uppfylldes det som sagt genom profeten Jeremia: "Rop hörs i Rama, gråt och högljudd klagan. Rakel begråter sina barn, hon låter inte trösta sig, ty det finns inte mer." När Herodes hade dött visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och bege dig till Israels land. De som ville ta barnets liv är döda." Josef steg upp och tog med sig barnet och hans mor och flyttade tillbaka till Israels land. Men när han hörde att Arkelaus var kung i Judén efter sin far Herodes vågade han inte återvända dit. I en dröm blev han tillsagd att dra sig undan till Galileen, och där bosatte han sig i en stad som heter Nasaret, för att det som sagts genom profeterna skulle uppfyllas: "Han ska kallas Nazare." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Nu ska vi få lyssna till koppången. Thank you.
i texterna för några dagar sedan. På julafton och juldagen så hörde vi hur änglar förkunnade det glada budskapet om Jesu födelse. Änglarna sjöng lovsång. I evangelietexten idag så berättas om hur en ängel kommer på besök till Josef en liten tid efter Jesu födelse. Ängeln kommer med ett livsviktigt budskap. Ängeln säger till Josef att ta med familjen och fly landet. Det är bråttom. Det är livsfarligt. Kejsaren Herodes, som var konspiratoriskt lagd och var livrädd att förlora makten, hade av stjärntydarna, de vise männen, fått höra att en ny kung hade fötts i landet. Nu ville Herodes döda denna nyfödda pojke för att försäkra sig om att få ha makten kvar framåt. Josef och Maria får alltså ta med sig sitt lilla barn och fly sitt land. Jesus börjar sitt liv som flykting. Och vi kan förstå att det var svårt för familjen att lämna sitt land. Och samtidigt när vi lyssnar till texten så förstår vi också att det hade varit omöjligt att stanna kvar. Herodes startar en massaker och dödar alla små pojkar som finns runt omkring honom. Det är alldeles fruktansvärt. Först när Herodes har dött så kan familjen återvända till sitt land igen. Och återigen så är det ängeln som kommer med det här livsviktiga beskedet till Josef. I drömmen så berättar ängeln att det nu är tryggt att återvända hem. Josef tar med sig familjen och flyttar tillbaka, men bosätter sig i Galileen eftersom Herodes son härskar i Judeen. Så Jesus som är fötts i Betlehem växer upp i Nasaret. Där bygger familjen sitt liv framåt. Imorgon så är det värnlösa barns dag. Det är en dag som hänger samman med den här söndagen. Tidigare så hette den menlösa barns dag. Och menlös, det stod för oskyldig, oskuldsfull. Det var oskyldiga små barn som dödades av Herodes. Och fortfarande, världen över, skadas och utsätts och dödas oskyldiga barn. Och även vuxna. Genom våld av olika slag, meningslös våld, konflikter, genom förföljelse och även genom krig. Barn tvingas fly med sina familjer, eller till och med helt ensamma, för att kunna överleva. Det som hände Jesus händer också nu. Den här söndagen tänker vi speciellt på och ber för alla människor som är på flykt. Barn och vuxna. För de som lever trångbott i flyktingläger. För de som vandrar långa sträckor eller åker båt över havet. Enligt UNHCR så är cirka 1% av världens befolkning på flykt detta år. Nästan 80 miljoner människor. Och av alla människor på flykt så är mellan 30 och 34 miljoner barn. Det är extra svårt just nu när en pandemi pågår. När man förutom alla andra svårigheter också ska akta sig för virus. Vart ska man ta vägen som flykting? Vi ber om alla kärleksfulla människors stöd och beskydd
och om änglars ledning. Vi ber om medmänsklighet och klokhet från makthavare i alla länder. Från den här söndagens tema får vi ta med oss att orden Guds barn är ett namn för tillhörighet. Att vara Guds barn, det är ett fäste i en flyktig och osäker tillvaro. Begreppet Guds barn, det handlar inte enbart om de små barnen, utan om alla som är tillhöriga Gud, skapade som vi alla är till Guds avbild, var och en. Och i gemenskapen som kyrka, fast vi är utspridda, så får vi vara med och sträva mot och be för en mer hoppfull värld. Vi tänder hoppets ljus och vi ber att framtiden för de barn som växer upp ska präglas av gemenskap, trygghet och öppenhet för varandra och för andra. Och vi tänder hoppets ljus för omsorg och fred människor emellan. Med psalmisten stämmer vi in i orden. Du är mitt hopp, o Herre min Gud, min trygghet ända från min ungdom. Från min första stund har du varit mitt stöd, från moderlivet min styrka, jag sjunger ständigt ditt lov. Amen. Och vi ska få stämma in i kyrkans lovsång, trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vår nästa psalm är psalm 645. Giv mig ej glans, ej guld, ej prakt. 645.
Låt oss be, och vi ska be vår kyrkas förbön. Gud, hjälp oss att hitta vår styrka i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tänker på barnen över hela världen, i rika och fattiga länder, med olika behov och drömmar. Tack för barnens styrka och glädje, och för allt som barn kan lära vuxna om livet och kärleken. Håll din hand över alla barn som har det svårt och som tvingas bli vuxna för tidigt. Ta i din famn alla vuxna som inte vill kännas vid barnet inom sig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som ställer barnen främst, hjälp oss att göra likadant i kyrkan och i vår församling. Öppna våra ögon så att vi ser var, när och hur barnen hamnar utanför. Låt oss inte i kyrkan bli så vuxna att vi tappar kontakten med livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för barnet som var och en av oss bär inom sig. Hjälp oss att hitta hem till oss själva, till allt som är viktigt i våra egna djup. Framförallt ber vi om hjälp att vila tryggt i din kärlek också i dessa svåra tider. Tack Gud för att du är nära också när vi är ensamma. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att vi är dina barn, älskade av dig. I Jesu namn. Amen. Och vi ber också den bön som Jesus själv har lärt oss att be. Vi ber: vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi ska sjunga vår sista psalm, som är psalm 122, och vi sjunger verserna 3-5. Vi börjar på vers 3.